Tja, välkommen till Överklass, den svenska kanalen. Lördag idag. Trevligt. Vad är det här då? Fruit Machine. Känner du dig sugen på fruktstund? Mm. Nej. Det var boktipset. Ja. Han hade fruktstund. Nej, det var Manne. Ja, vi släpper Manne. Det. Clownen Manne. Han hade väl fruktstund. Ja, jag släpper det där. Jag är sugen för det. Ja. Brovar Monsters polska beställt i en specialgrupp. Cherry, blackcurrant, tonka och cinnamon. Det här kan gå both ways, känns det som. Pastry sour. Nio procent. Okej. Ja, det trodde jag inte. Hade jag inte skrivit upp heller. 3,95 med ett uppsnitt. 215 ratings. Ja, nej men. Tonka, kanel, körsbär och svarta vinbär. Jag gillar alltihopa, men kommer det gå ihop? Vilken konstig färg. Ja, lite halvdassig färg om jag ska vara ärlig. Jag trodde den skulle vara mer... Mm. Ja, färgen är inte kul. Men det behöver det inte bli. Man hade gärna haft lite dark cherry color. Oj, kanel. Mm. Surt. Tonkan doftar ju lite kanel också. Fan. Det finns lite körsbär i bakgrunden. Det luktar nästan lite som ni tänker er en Rodenbach faktiskt, fast med kanel. Men jag får en sån här juldoft i näsan. Ja, absolut. Ja, men det är kaneliga, tossiga. Nej, men jag förstår, det är ju så. Ja, som sagt, färgen kunde ha varit roligare, men vi är inte här för att... Ja, inte riktigt alls. Ska vi sitta och lukta, eller? Nej, det ska vi inte. Tjena. Jag trodde inte riktigt att det här skulle faktiskt gå ihop sig. Det tycker jag det gör. Det var jättegott. Det var jättegott. Vi har syrade körsbär. Kanelknuffen tillsammans med tonkan. Tonkan känner du inte, den, det är kanelen som tar över. De lirar ihop eftersom det är samma smakprofiler. De kommer sent. Men annars är ju syran som är en... Ja, lite som Rodenbach-syran faktiskt. Och den var inte så fruktsöt bombig som en pastry som jag hade förväntat mig. Utan den är mer... spontanias körsbär egentligen. Med kanel. Ja. Vad tycker du? Det var fan jävligt bra tycker jag. Jag måste komma på mig en lukta. Vi ska se om det står, om det är någon... blir dålig på... Är du, kan du polska eller? Jag är jättedålig på polska, det är ingen idé. Nej, det är det inte. Nej, men jag tycker den är trevlig. 395 på drygt 200 ratings. Jag tycker det är för dåligt, jag tycker den är jättegod. Jag vet att den är lite hittepåtillverkad och inte spontanjäst. Alla Rodenbach eller dylik, hela det gänget där. Men det är faktiskt lite av de tonerna vi har. Och det tycker jag är gott. Och jag har inte betalat jättemycket för den. Jag har inte noterat det eftersom jag köpte en specialgrupp. Betyg då? Jag tror inte vi kommer säga lika. Säg du först. Jag säger nog 4,25. 4,5. Hej då! Thank you.